For Good ger mig så otroligt mycket. Jag älskar For Good och jag tycker de är otroligt duktiga att ta fram bra inspiratörer till sina kvällar. Man får alltid med sig någonting på kvällen som har gett en antingen glädje eller någonting att tänka till lite extra på som man tar med sig hem. Sen så är de generösa med sina utlottningar. Det finns otroligt många som går hem med fina saker som man vinner på kvällen. De har en välfylld goodiebag som man går hem med. Jag har faktiskt blivit tillfrågad på tunnelbanan när jag har gått hem. Men gud, vad är det för påse som alla går med och går hem? Ja, men vi har varit på en For Good kväll. Och bara namnet For Good, man mår så himla bra.